Då rullar startbilen för lopp 9, Åkerlund VA och Planerings AB:s lopp. 12 ekipage bakom startbilens vingar. Dagens dubbels första avdelning V867, V43, V32. Medeldistans väntar. Och de kommer i svängen och har cirka 100 meter till start. Där släpper bilen iväg fältet invändigt. Chitchat provar att hålla dem utanför sig. Elstein mitt i banan. Global Crusader. Elstein till ledningen. Global Crusader pressar på utsidan. Tas upp. Vi har Elstein främst. Där var det markförlust. Take it easy. Tour innan start. Vi har där som tredje två West Wind. Fram i spåren kommer Holy Moses Miras. Vi har där invändigt med Bastian Boom. Utvändigt om den. Chitchat nummer ett. Hängandes i spåren. Holy Moses Miras. Vi har dem nu upp till 500 meter. Elstein frisk på bettet kommer upp till halvarvet där på en 11,3. Då har de strax formerat sig när 7 Rio Alta Wine kommer ner utvändigt ledaren. Då har vi de formerade 4 Elstein främst, 5 Global Crusader. Rio Alta Wine utvändigt ledaren följs av Holy Moses Miras, tredje invändigt West Wind. Där bakom i andra spår följer ett chitchat på väg fram i spåren, 8 Greed. Då var det fel på den grejen. Vi har chitchat bakom. Chitchat finns Mysterious Lucifer. Där bakom finns Greed. Vi kommer upp till 1000 meter. Öppnar varvet där på en 14,8. Elstein leder. Längre ner Bastian Boom på innerspår. Följs av Van Gils. Avslutar det gör Capone Vox. När vi nu börjar slutrundan med Elstein. Tillsammans med Rio Alta Wine. I rygg på ledaren Global Crusader. Holy Moses Miras i det andra paret utvändigt. West Wind tredje in har chitchat på sin utsida. Mysterious Lucifer. Greed och Capone Vox är de som sitter i ett andra spår. Samtidigt kastar Linderoth loss. Greed långt nere från kön. Chitchat går ut i tredje. När vi nu öppnar 1500 meter. Det har vi avverkat där på 15 blankt. Då ska vi strax in i slutsvängen. Elstein leder på utsidan. Rio Alta Wine. Vi har Chitchat. Greed tuffandes i tredje. I rygg på ledaren Global Crusader. Mellan hästar Holy Moses. Miras West Wind tredje invändigt. Fortfarande instängt läge. Vi är i mitten av slutsvängen. Vi har ett väl samlat fält med Elstein. Rio Alta Wine Ekberg tittar utåt. Chitchat tuffar i tredje. Har med sig Greed in mot upploppet. Rio Alta Wine kopplar greppet. Här kommer Chitchat ännu längre ut också. 8 Greed. Chitchat invändigt Rio Alta Wine. Här kommer Greed. Chitchat kopplar ett grepp. Det är stenhårt fördel 1-7. Rio Alta Wine. Men vi tittar på fotot.